Jo. Vad ska jag? Hejdå. Jag vet. Håll jag på med. Tjena allihopa. Välkommen till episode 2. Ja. Min tröja Let's Play. Klockan är just nu 19:50. Så jag ska hålla koll på min recording lite grann mer än i förra episoden. Så det blev lite för långt. Ah, ja. Oh, zombie. Dö. Jag kan inte se någonting. Nice. Och laggar igen. Be right back. I'm back. Okay. Yeah. Det är ont. Sådär. Igen. Jag måste hela nu. Sådär, ja. Sådär, ja. Hej då! Det är zombie något. Inte till er utan till zombie. Gillar min pickaxe faktiskt, men jag fick inga hela tiden utåt. Wow! Utattan. Jag behöver inte slänga en för en gång. Vilket är någonting de borde fixa! Shit! Anna. Fel knapp. Okej. Icke bra. Det är icke bra att starta en episode såhär. Nice. Mycket många stars har vi. 3 stycken. Oh crap, ingen mat. Dö som dis. Dö. Och om ni inte visste det, om ni inte har kommit ut i min kanalbox så är det prenumerantbox 4. Så har jag 4 prenumeranter, yay! Istället för 3 som du har kontakt med. Med det sagt så ska jag ta lite trä. Där är det var vi dog. Svenska. Tack. Nu failar jag totalt eftersom jag fick fel på min andra karaktär som har väldigt mycket bättre utrustning än den här karaktären har. Så det är för jag spelar lite failat just nu. Jag vet inte. Antagligen på grund av det. Lägga för på mig, jag vet inte vad. Det är bra. Snart daytime. Eller dagtid. Svenska, tack. Nice. Amen. Fan. Ingen mat eller det är inte bra. Oh. Zombies. Nära mig. Jag måste gå och explore också. Kom igen. Kom igen då. Ah, de jagar mig inte längre. För att det är dagtid. Så. Jag vill kolla vad corruption det var. Jag vill kolla det. Så.
gulligt med det här. Ursäkta för att jag är väldigt tyst, men... Det är så. Just det, jag har en portal-video faktiskt på några bonusmaps. Som jag har inga ljud inspelat i, jag sätter på mikrofonen, men... Om ni vill ha en video så kommer jag säga till. Jag kommer ladda upp det i alla fall. För de som vill ta den. Kan jag få den? Jag gör inte alla bonuskammare, men jag gör några. Som jag fick damm på spelet. De testkammarna som hade gjorts om var väldigt mycket svårare. Och lite slimes. Aj. Ja, bra. Hjärta. Nice. Vilka pots är det? Vilka pots säger i början. Vad är det? Jag tycker att jag är väldigt tyst. Men... jag brukar inte prata så mycket. Blinkroot seeds. Blinkroot, men jag... potion sock. Yay. Vilka krukor då är det? Krukor ska jag kalla dem. Och där var det krukor också. Så. Man kan, vet du, placera box i luften. När det är här bara gjort bakgrund. Och bara för att ta någonting att prata om. Tänkte jag prata om min video How to Farm Mushrooms Interior episode. Eller clip. Man kan farma mycket andra saker på den också. Man kan farma fallade stjärnor. Så här. Man kan använda dem som boss fightings arenor. Ja, för en boss då. Det är för Ica-studion. Så det är väldigt bra arena för det. Wow, lag. Så, åh nej. Orm. Det verkar vara ganska enkla då. Oh my god! Jag kommer att ha en stor skit. Oh my god! Yes! Nice. Ah. Dead frame. Yes! Life crystal. Ding! 100. 120 liv. Dead 100. Nice. Nu kan vi få en sjuksköterska. Eller en nurse. På engelska. Att flytta in till vårt hus. När vi har gjort ett hus för henne. The worm. Det var failat totalt. Jag vet. Men ska vi göra lite mer fackor? Ah! Inte nice. Och facklor funkar inte i vatten längre. Vilket dåligt svenskt uttal jag har. Ah! Oh, bug slime. Kan du dö? Wow, det var inte meningen. Okej. Okay. Här kan man inte placera block i luften. Wow, inte bra. Ah! Slime. Vi dödar en då. Den dagen är idag. Whoops. Okej. Okay. Ah, man kan... jag kan bugga i blocks och sådär också.
Jag tänder upp bara ibland. Jag vill ha den här. Den här. Krukan. Krukor. Vi kan ha krukor. Orm kommer förstöra musiken. Aha. Vart ska ni då på varje tag? Vart ska ni då på varje tag? Åh, crap. Jag glömde att jag hade bara potions. Shit, jag har bara 3 stycken kvar. Jag kommer inte kolla det för. Jag orkar inte. Okej, jag kollade upp lite på YouTube. Det var ganska lite bättre Let's Play Terraria på svenska. Alltså, långa Let's Plays på Terraria på svenska. Jag vet att Stams har gjort den. Det är... Men... Det är ganska många, men inte så många kända direkt. Men hur många nu som kan vara... Kan räknas som kända. Typ PlayStation, Minecraft och sådär. Fan... Crap... Var är han någonstans? Oh crap. Inte bra. Åh, nej, jag kommer dö. Okej, be right back. I'm back. Och jag vet att det är ganska sett ever. Men det funkar. Och jag oroar inte, jag kommer gå ner dit igen. Precis nu. Fast först när jag smält dem här. Lite bars här. Sådär. Oh, en av dem. Sådär. Nu ska vi gå ner i grottan. Du. Slime. Jag är inte hemma här. Check. Förlåt för jag är väldigt tyst nu. Nej, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Här gick vi där. Sådär. Och jag kommer skippa tills jag är nere i grottan. Okej, vi är tillbaka. Jag tog lite mineral på vägen ner. Nu ska jag där. Lite järn. Och lite koppar. Bara koppar upp där. Så, nu vet du det. Och då ska vi ta det här kopparet. Kopparet. Koppan. Och... Vad ser jag där? Jo, jag ser guld där. Nice. Och lite silver. Nice. Kanske vi kan göra en guldkväck. Kanske. Eller ett guldsvärd. Nettvis. Oh, det är mycket guld där. Ja, jag har sett mer, men det här är väldigt mycket. Och... Från silver så kostar det mer att göra bars. Det kostar fyra stycken år att göra en bar. Silver, guld. Silver och guld. Ja. Och sen är det demonite som tar 6 stycken år för att göra en bar. Sen
och Hellstone och... Jag men, nej, inte Hellstone. Jag menar... heter de? Vad då? En meteorite. Jag har inte det där. Bra. Meteorite, i alla fall. Så tar det också 6 stycken. Orbit gör en bar. Och det här är ett trick, och jag använder det. Sandet tar faktiskt bort vatten. Konstigt, men sant. Det kan man använda sig av. Titta på när man vill ta bort vatten. Som jag vill. Och du ska dö. Här är mycket silver. Sätt mer, ja, men... Mycket för att vara en nybörjare. Alltså, ny... Mycket för att vara en ny karaktär. Spelat med min riktiga karaktär. Så ja. Förut. Bara för att jag bara haft en karaktär. Förut. Men nu har jag två. En let's play karaktär och en privat karaktär. Kan vi gå iväg? Ja, det var väldigt inte. Jag letar efter, vet du, chests, eller... Vad heter de? Kistor heter de. Kistor... Det heter jag just nu. Och jag är lite irriterad. Oj då. Nu får vi det till skelettnivåer. Wow. Jag måste ramla ner. Jag måste ramla ner här. Och dö. Först jag gör. Så. Torch. Ja, piranha. Vi ska se om vi kan få en robothatt. Nej. Det har väldigt lite chans att droppa en robothatt. Jag kan också droppa hooks. Som jag gör. Som man använder gravity hooks till. Och ser det vad jag ser. Ser ni vad jag ser? Om ni inte gör det så vet jag ingen aning om hur er sidning är, men nu ser jag. Crystal Heart! Nummer 2. Nice. Football, get out of here. Så. Nice. Ding! 140. Och alltså mud faller ner faktiskt. Ibland, det är jättekonstigt. Jag vet inte om det är budget eller om det ska vara så. Det är mycket järn. Jag tänker ta det. Bara för att det är järn. Jag känner att jag kommer hosta. Så. Sätter mikrofonen där på headset också. Där. Och du ska ta allt järn. Ja, allt jag gör. Och där är en dead miner. Undead miner heter hon. Ja, undead miner. Jag ser ingenting just nu. Där ser jag. Alltså i vattnet.
inte. Jag vill inte gå där. Jag vill inte gå ner dit. Än. Nice. We found our band of regeneration. Yeah. Lite silver bars. Och lite random potions. Och glow sticks. Yes. Glow sticks. Och jag kommer ta den här kistan. Bara för att jag vill. Bara för att jag vill ha en goldfish. Så. Emerald. Det går bara bättre och bättre på oss just nu. Nice. Ska vi se hur mycket jag spelar in. Holy crap! Okej. Ses i nästa episod av Let's Play Terraria. Jag hoppas den här kommer upp idag. Jag är inte säker för att det är ganska sent. Hoppas det. Tja!